Jaha, Agnen, då är det dags då. Jajamän, välkommen. Nu ska vi upp på bandet och köra. Ja. Kul. Då gör jag så att jag börjar filma dig nu. Och då kör vi cirkus 40 sekunder. Ja. Då är jag nöjd, Andreas. Tackar. Kan du bara slå av det där bandet? Nu startar vi upp det här då, från början. Och då börjar vi att kika från sidan. Och sen kan vi låta den här rulla lite grann i slow motion. Så får du också se lite grann först hur det ser ut. Just det. Här ser vi just den tydliga helisättningen som du har. Lite bättre på höger, lite tydligare på vänster. Där du landar va? Ja. Så det är någonting som vi ska åtgärda sen då. Väldigt vanligt att många idag landar på hälen. Det gjorde Andreas också. Men man såg en tillstymmelse till att få ett litet förböjt knä. Alltså det här dynamiska knät som gör att man får en bättre stegdynamik. Och det är det vi försöker uppmuntra löparna till att förbättra då. Att man kommer in och landar mer över mellanfoten. Och får just den här bättre, mjukare fotisättningen. Och bättre dynamik ut ur löpsteget. Sen kommer vi till den viktigaste delen när vi gör löpanalyser brukar jag säga. Och det är problematiken att vi är väldigt duktiga att ta på oss våra träningskläder. Gå ut och springa. Vi, framförallt grabbarna, är väldigt fokuserade på att köra styrka. Och då kör man mycket armar, man kör axlar, man kör ben. Och så kör man de här magrutorna, sexpacket som man vill ha på stranden på sommaren. Men det är ganska ointressant för en löpare. Vi är fruktansvärt dåliga på att jobba med den här tråkiga bålstabiliteten. Som är den viktigaste delen egentligen för en löpare, om man vill utvecklas. Om man kikar på dig så ser du ut att vara vältränad och stark. Men just den här delen är det som är det vanligaste att man fallerar på. Avslöjad. Så mitt råd till dig då, om jag skulle skriva ett program då, det blir ju egentligen att jobba med mycket core- och bålstabilitet. Och sen att vi ska ändra tekniken lite grann vid själva fotisättningen. För det kommer att minska då belastningen. Mm. Och då får du en lite mer energieffektiv löpning. Bättre stegdynamik. Så vi testar en gång till tycker jag. Vi ska hitta ett utgångsläge för dig. Få en liten övning. Och det är utgångsläge för all form av löpskolning egentligen. Så vad du ska göra. Stå och slappna av. Parallella fötter. Sträcka på dig. Tänk att du är 2,5 meter lång. Och därifrån så ska man då luta sig lite lätt framåt. Få belastningen på framfoten istället. Och då det enda du tänker på. Att det behåller den här känslan av lång ståtlig. Och isättningen under framfoten. Prova samtidigt, Andreas, att du lyfter hälarna lite mer så du får lite mer löpsteg. Lite och sen behåll kick. Ja, lite mer kick. Och samtidigt ändå behåller känslan under framfoten nu. Nu överdriver du mycket, lite mer avslappnat. Där jag ligger du jättefint. Och så börjar jag filma dig. Då ska vi se lite grann hur din förändrade löpteknik ser ut nu då. Mm. Och vi ser en tydlig skillnad här mot första inspelning mot andra inspelning. Ja. Här ser vi en ganska tydlig hälsättning med ganska hög vinkel från tån till underlaget. Vilket orsakar mer pronationspåverkan men också ett ganska stelt knä och bromsande effekt när du landar. Genom att förändra den här lite grann tekniken så ser vi att du har fått in en perfekt mellanfotslandning. Vi ser ett mjukare, mer dynamiskt knä, vilket ger en bättre stegdynamik. Minskad belastning, mer energi framåt, mer energieffektiv löpning. Redan på första och andra försöket som vi gjorde så satt det här på ett alldeles utmärkt sätt. Fotisättningen föll ner på en mellanfot och såg jättebra ut. Fick till en betydligt bättre hållning. Så det här kan man säga, det är ju jättebra då för första försöket som du ändå gjorde det här på. Sen behöver du fortfarande jobba med core- och bålstabiliteten för att orka ligga högre på löpsteget. På det sättet minska belastningen på dina höfter och på dina knän och minska risken för skador och så vidare. Annars är det riktigt bra. Kanonbra. Superspännande. Tack så bra. Tack själv, Agne. Mm. Och nästa vecka då kommer Agne och John komma tillbaka och ge mig lite bra övningar. För hur jag ska kunna bibehålla det här andra, förbättrade, nya löpsteget som jag nu har.